Jag vill börja med den här vloggen med att säga god jul och god fortsättning, för ni kommer att se det här efter julen har varit. Och idag för oss är det dag före dopparedag. Det är alltså uppesittarkväll imorgon är julafton. Som vi väntat, och köket är ju typ klart. Ni har sett dunderhåken kanske. Och jag tänkte att ni ska få hänga med när vi firar jul. Så välkommen. Det spelas lite tv-spel här i bakgrunden. Grabbarna har fått någon Nintendo Switch, kan ni heta det? Lite tidig för oss, eller för oss speciellt, nej, julklapp. Och jag tänkte att jag skulle göra lite glubbel, eller glöggel som vi kallar det. Lite alkoholfri glögg och lite alkoholfri bubbel. En juledrink. Stökighet som ni hör i bakgrunden, det är en kaos. Greggs mamma och hennes besök. Lite mysigt, men tack och ta upp en sida själv. Jag tänkte att jag skulle slå in lite julklappar. Nu satt jag med två klappar. Jag sätter mig här i garaget. Oj, vad skitig jag blev. Jaja, jag ska i alla fall slå in Fredriks julklappar nu. Lite av barnens. Jag har inte ens öppnat det här. Jag kan ju berätta vad jag ska ge Fredrik i julklapp. Jag vet inte om ni kommer ihåg förra året vad jag fick i julklapp. Jag fick liksom en elbils... laddare. Alltså vilken laddare till min elbil. Fett bra till julklapp. Så nu den här gången har jag köpt lite julklappar som även jag tycker är roligt. Det här är faktiskt en väldigt fin och bra julklapp, tycker jag. Det är en brandfilt från eldstickan. Och ni ser ju hur snygg den är. Så den här kommer vi kunna ha framme som en coffee table book. Så här ser det ut. En perfekt, snygg inredningsdetalj, men också en väldigt praktisk och bra och livsnödvändig grej att ha i hemmet. Titta. Så där ska vi slå in. Jag har även köpt en kniv. Och det är, vi älskar ju att laga mat, vi älskar ju mat, vi älskar allt som har med mat att göra. Så jag har beställt en kniv. Och det här fick jag faktiskt tips av från min kompis Maria, för hon hade också köpt en kniv till hennes kille i födelsedagspresent. Men med gravyr, så vi har, eller jag har, graverat in årets kock Fredrik Heras. För jag tycker att han ska fortsätta laga mat här i hemmet. Så jag tycker det var en liten rolig grej. Så den tror jag blir jättebra. Den kommer han nog bli jätteglad för. Sen har jag köpt mer. Jo! Jag har faktiskt köpt en, det var Zäta som tipsade mig om det här. En, nu ska vi se här. Nu
vet inte vad det heter, men det är typ en plattform för skägget. Från Beard King heter märket. Alltså ni ser ju, det är som en borste fast det är liksom värme. Så att han får lite så här, ja, snyggare skägg. Bra, skitbra julklapp. Alltså jag har köpt så bra julklappar i år. Sen, sista julklappen är en skärbräda. En från Farm Living. Jättefin. Så det här ska bli superkul att se han öppna också. Så att jag tycker liksom att jag ligger bra till på julklappsfronten. Sen får vi se vad han har att leverera. Jag förväntar mig ingenting. Jag förväntar mig inte ens att han har köpt någonting. Så jag blir inte ens ledsen om han inte har köpt en julklapp. Vi har varit tillsammans liksom snart 10 år. I don't give a beep about that, faktiskt. Jag tänker att han, den här ska få öppna imorgon bitti. Den här skägg. Den kan ha ett snyggt skägg liksom. På julafton. Hur många av er spelar bingolotto på uppesittarkvällen den 23? Vi gör ju det. Bara för att det är så här en liten mysig grej. Så vi aldrig spelar bingolotto annars. Men tycker jag är lite mysigt så här dagen innan julafton. Det är så fruktansvärt dåligt att få in paket. Det är snyggt liksom. Jag önskar jag hade ett Instagram-konto där jag bara hade så super snygga DIY och hacks och grejer. Det är så sjukt satisfying att kolla på. Men jag är så dålig på sånt. Jag är bra på någonting annat antar jag. Det är gott. Har du revbensspels duty till imorgon? Oj, men gud. Du smaskar ju värre än vad jag gör. Men gud. Jag vet att han tänker det. Jag hörde det, Lars. Nej, men alltså, man redan så liten var jobbig. Som stor ska jag bara bryta sig in i paket. Du tvingar din mamma att ta fram en julklapp som du har önskat dig. För att? Uppenbarligen för att det här ska ner i någon sorts kastrull och vara täckt och kokas. Mm. Det kommer inte hända här. Och det tror du kommer hända där? Jag vet inte. Ska vi titta? Vill du öppna det? Nej, öppna du. Går du in med fel ganska tomten? Oh, tack tomten. Andra för katten. Det här gör jag ju saknat. Åh, kolla. Det här gör jag ju saknat. Shit, vad nice. Snälla tomten. Nu vart det genast mycket lättare, va? Väldigt. Wow, vilken fin present. Uppesittarkvällen är igång. Bingolotto i bakgrunden. Nu ska vi bara mysa. Ja, och njuta av jullugnet. Supermysigt!
Hur fan kan man glömma vloggkameran på julaftonsdagen? Va? Julen är klar. Med små formajsen. Nu har jag i alla fall kommit hem och jag tänker att jag ska svänga ihop en saffranschokladkaka till dig själv. Har du ätit den här julafton än så länge? Den andra julafton. Första året var du jätteliten. Nu är du så liten längre. Saffranschokladkaka. Let's go. Är det tomten som kommer där borta? Grabbar! Det är någon som kommer! Kolla! Kolla! Kolla fönstret! Kolla fönstret! Vem är det som är här? Det är tomten! Titta! Tomten! Nej, kommer tomten! Välkommen in, tomten! Titta, tomten! Tomten, sitta i stolen! Nu har ju tomten varit här och vi, barnen ligger och sover. De käkade middag lite tidigare, vi var så himla mätta efter lunchen så vi käkar nu lite senare. Fredrik håller på att stå och gör, eller steker entrecôte i en ny stekpanna som vi fick. Och skär det på din nya skärbräda med din nya kniv i mjukisbyxor på julafton. Men nu är det kväll. Och hereströja. Men sluta. Jag skojar, jag har också bytt om till en bekvämare t-shirtklänning. Dessutom så var det ganska blöt där inne. Du hade lagt en krig. Ja, jag hade lagt en krig här i eftermiddagen i badet. Så jag förstår att jag rensar lite granatäpplekärnor till salladen. Potatisen är i ugnen. Jag har tagit fram lite kantareller från frysen. Vi ska göra kantarellsås, potatis, entrecôte, sallad och bea. God middag bara. Det känns nice att inte bara äta julmat. Så det är väldigt trevligt det också. Jag älskar julmat. Efter en fantastisk middag så ska vi nu avnjuta den här semmelkladdkakan och jag tänkte att jag skulle dekorera och försöka göra det lika fint som Lisa Abefelt, min bakdrottning. Vi får se om jag lyckas.
imorgon annandag jul. Igår var det juldagen. Fredriks mamma och Lasse åkte hem. Och vi hade bara en mysdag hela dagen. Så att jag valde att inte filma någonting igår. Det var verkligen bara, vi kollade på massor av film. Och verkligen bara tog det superlugnt. Vi köpte sushi till middag. Barnen åt lasagne. Och ja, det var väldigt chill kväll. Det gick och la oss tidigt, eller ganska tidigt. Jag började kolla på Emily in Paris säsong 2. Så jag kunde inte riktigt somna. Men det var en jättetrevlig, lugn, harmonisk dag. Så perfekt efter julafton. Men idag är det nya tag, kan man väl säga. Jag fick ju paddelrack i julklapp av Fredrik. Så jag ska veta på en paddelmatch nu när klockan 9. Med några kompisar. Så det ska bli jättetrevligt. Jag har inte tränat på hela veckan. Så det känns skönt att komma ut ur huset lite och röra på sig lite. Så att jag är så förväntansfull att testa min nya paddelracket. Om det är bra. Först lite frukost i kitchen. Hej då. Hej då, ha lite mysigt på padden. Tack så mycket, nu ska jag åka och hej då barnen! Puss och kram. Kram och puss. Vi kommer fram till det att vi måste träna lite på padden. Så vi blir bättre paddelpar. Har vi kommit fram till det? Ja. Okej. Här är en julklapp. Wow. Okej, hej då familjen. Tar jag min snygga paddelväska. Hej, kram och pussisar. Puss, puss. Så. Avsluta. Ja. Tack för att ni har tittat på vårt julmys. Eller hängt med när vi firar jul. Ja, vi har precis ätit frukt. Vi behöver ingen mer frukt just nu. Tack snälla för att ni har tittat. Och hoppas ni tyckte var mysigt att hänga med och sådär. Vi ska ta avsluta nu. Och bara fortsätta vara hemmamys. Ända tills den 11 januari har vi jullov. Svettigt. Hörrni, vi ses. Vi ses.